Pontus Berger heter jag ifrån Diabol och jag ska prata om Littles lag. En liten lag om flöde med stora implikationer. Om man ska ge ett enda råd om hur man ska uppnå effektiva flöden så är det det här. Det är viktigare att avsluta än att påbörja. När man talar om flödesoptimering så gäller att man kan optimera det på två olika sätt basically. Och det är resursoptimering eller så är det flödesoptimering. De här olika sätten att optimera på, det får ju lite konsekvenser som man matematiskt kan bevisa. Om man ska resursoptimera så leder det obönhörligen till långa ledtider. Vill man däremot flödesoptimera så kräver det att resurserna är inte upptagna hela tiden utan liksom det finns, de måste vara overksamma en viss del av tiden. Och i mjukvaruutvecklingen så kan det här som flödar då igenom, värdet som flödar igenom ett system, det kan till exempel vara en user story. Resurserna, det är ju människorna i teamet. I vår kultur så är det ju, blir vi väldigt belönade av att vara upptagna hela tiden och att ha fulla kalendrar. Så att, att vara overksam på arbetstid, det känns ju för de flesta ganska onaturligt och kontraintuitivt. Men det är precis det som krävs för att man ska uppnå då effektiva flöden. Det finns en del inom matematiken som kallas för köteori. Och det hanterar just det här, köer och flöde. Och en central formel inom köteorin är Littles lag. När man jobbar med det här så gäller att man har en tydlig definition av vad en scope, en system, är för någonting. Och då ska man ju välja ett system som man har kontroll över. Så ett team som inte har kontroll över sin backlog ska ju välja, ska inte ha med backloggen i sitt system. Är man till exempel produktägare, då vill man ha så stor som möjligt naturligtvis från början till slut. Jag går igenom den här begreppen lite grann. Ledtid. Det är den tiden det tar då för en story att flytta igenom det här teamet. Medans genomströmning, det är, eller throughput, det är så många stories som kommer ut från teamet per tidsenhet. Vecka till exempel. Medans work in progress, det är så många stories som teamet jobbar med på en gång. Och work in progress, det är precis det som man ska ge sig på om man vill uppnå effektiva flöden. Och då sätter man ju, hittar på regler då, att sätter en så kallad WIP limit, att man får bara hålla på med ett visst antal stories samtidigt. Och det är ju det som är en av grunderna i Kanban. Jag ska demonstrera det här med en liten simulering. Det här är en drive-through restaurang som säljer smalmat och den heter Lean Lane. Ge en applåd. I den första luckan här, där beställer man sin mat. Det tar 20 sekunder. I den andra luckan, där betalar man. Det tar 30 sekunder. Och i den tredje luckan, där hämtar man ut sin mat. Det tar 40 sekunder. Och vi börjar med en WIP limit på 1 och ser vad som händer. Då ser ni att det är ganska glest med bilar. Personalen har lite att göra. Och vi mäter upp en ledtid på 90 sekunder. Och räknar man lite grann så kommer man fram till att en genomströmning på 40 bilar i timmen. Vad händer då ifall vi ökar WIP limit ganska högt till 5? Ser det ut så här. Genast så bildas det ju då köer utav bilar och bilarna får vänta. Personalen blir, får jobba väldigt hårt. Men man kan också notera att det flyter ut bilar med mat i en stridare ström då, från det här systemet. 200 sekunder blev ledtiden här. Men även genomströmningen har ju fördubblats, mer än fördubblats här då. Och fyller man i resten av tabellen så ser det ut så här. Och då kan man notera några saker. Om vi sänker work in progress så kommer ändå inte ledtiden att sjunka när man har passerat en viss gräns. Och likaså om man ökar work in progress så kommer inte genomströmningen att öka om man har passerat en gräns. Så det gäller ju då att hitta den här sweet spoten. I det här fallet så är det 2-3 sådär. Alltså brytningspunkten mellan låg ledtid
och hög genomströmning är det som man vill åt. När jag började studera det här med köteori så drabbade det mig som en stark insikt. Och jag vet, med mig är det i alla fall så att om jag drabbas av en insikt om ett fenomen, då kan man inte låta bli att se tecken på det fenomenet överallt. Men det drabbar mig svårt, så att jag vill upprepa det här en gång till. Resursoptimerar man så leder det obönhörligen till långa ledtider. Medan vill man ha flödesoptimering så kräver det slack. Slack, det är när man väntar då. Brandmän, för dem är det jätteviktigt med korta ledtider. Varje minut kan betyda skillnaden mellan liv och död. Vad gör då brandmännen när de inte är ute och släcker bränder? Ja, de till exempel tränar dem. De vilar, de ägnar sig åt materielvård. Alla de sakerna är ju sånt som är lätta att avbryta ifall det kommer ett larm. Här är ett mindre smickrande exempel från min Outlook-kalender. Alldeles för lite slack i den. Utvecklare då, i ett team, vad kan ni göra om ni når den här WIP-limiten? Ja, självklart så ska ni i första hand hjälpa era kamrater i teamet som är mer upptagna än ni själva. Eller ni kan fortbilda er. Eller varför inte ta alla de här goda idéerna på förbättringar som ni kommer fram till på retrospektivet men som ni aldrig har tid att genomföra. Passa på att göra det. Här är lite exempel från verkligheten. Ett team som jag jobbar med. Den gröna linjen, det är genomströmningen. Den blå är work in progress och den röda är ledtid. Och sätter man in siffrorna här i formen så ser det ut så här. Och då ser man att teorin och praktiken stämmer ganska väl faktiskt. Fantastiskt. Just det här teamet, man ser att det har stigit både work in progress och ledtiderna då under några veckor. Så att de bestämde sig för att det här vill de göra någonting åt. Och då bestämde de sig för att experimentera med att sätta WIP limits. Och efter några veckor så ser det ut så här då. Att när WIP sjunker så dyker också ledtiden ner. Och det här är ju visuellt för teamen så de kan se det här. Även här stämmer matematiken ganska bra. Det här var en ganska teoretisk genomgång. Jag hoppas att ni har lärt er lite om vad effektiva flöden är för någonting. Hur man kan jobba med work in progress för att förbättra flödena. Och om det här var en ganska teoretisk genomgång, ska jag ge ett praktiskt då råd för hur ni kan uppnå effektiva flöden, så är det ju det här då. Att det är viktigare att avsluta än att påbörja. Tack för mig.